Somata, det är M3. Ja, den är trimmare. Det här är Gallardo, en standard Gallardo eller? Ja, standard. Ja, vad är det, årsmodell? 06. 06. Och du kör Eger, ja. Ja. Det är väl mer eller mindre standard på mig. Ja, alla har ju valt till det. Det är extra utrustning. Det är det? Ja, ja, det är det faktiskt. Mm. Men det är inte många som inte har. Nej, nej, de har ju... Det har ju blivit så pass bra, är vi klara. Mm. Du gav honom lite space där. Ja, ja, de är vassa de jävla M5-erna, så de är snabbare än man tror. Ja, det är en M6 förut, men en cab vit, men den sålde jag för den växellådan är så fruktansvärt jobbig att ha i stadstrafik. Jaha. Den är verkligen så här, du kör och så växlar den och så boom. Funkar den bättre än här då, tycker du? Ja, här kör man aldrig på automatläget. Det är väl det som är grejen. Här kör man alltid. Ja, lite mer aktiv bil. Ja. Men en M6 cab, liksom en stor cab, då vill man ju liksom glida mer. Ja. Passar inte den lådan alls, tycker jag. Nej. Fast den är ju riktigt rolig att piska, det är snabbt. Ja. Ja, men det här är inte fy skam. Galambo. Den var förvånansvärt. Det är en spider, va? Ja. Den var förvånansvärt tyst. Jag tyckte inte jag hörde just... Nej, det är över 250 000 för att höra. Börjar glipa lite. Ja, precis. Det är inte farligt. Nej.